to. Nie, kokos. Oh, across the tower. Ah. Oh, on. Oh. Ah. On. Oh. Oh, this is. We for achter en dan in dit. Okay. Det är ändå stopp på en gång då. Sången och Thomas. Sången och annan. Vad tror du det blir? Hej Marta. Det är så stor. Det blir så stor. Har du den helt framme? Eller helt bak? Ja. Har du den Här bor han, ja.